Humpy Schwamp. Und auch Crank. Und auch. Skönt faktiskt, nu är det jätteskönt. Det är faktiskt skönt. Hur jävla skönt det här är, vet jag inte. Det är jävligt tajt här. Kolla hur brym jag ser ut nu. Ja. Jag är en Rasmus eller? Så ni såg inte videon. Han löp tång här på axlarna. Det där är snyggt. Ja, vänta, jag ska fixa. Åh! Det är stiligt ändå. Nej.